Ja, nu är vi nere här på träningen och vi har tittat på första halvtimmen här. Ja, finns det någonting att notera från dagens träning som har varit intressant? De är inget bra. Ja. Nej, men de jobbar på. Ja, det är bra. Ingen många mål. Nej. Nej, det är Zuccarello som gör mål bara nästan. Ja. Men det var nog mycket PP idag. Ja, bara PP. Bara avslut, bara PP. Men jag tyckte det var lite konstigt att de verkar nöta med fyra TP-formationer och fyra boxplay-formationer. Ja, fortfarande inga special teams. Ja, liksom inte. Verkar inte vara satt vilka som egentligen ska spela powerplay. Nej, som det var det. Ja, det är lite... De rullar fel. Ja, fel. Ja, det är tråkigt att se att de bara rullar på. Jag vet inte riktigt om jag kan få avsikt med det. Nej. Sen fick vi en pratstund med marknadschefen också. Det var ju kul. Ja. Att han dyker upp på läktaren. Allt lika bra. Ja, han var positiv. Ja. Han vet något som inte vi vet. Ja, han såg alltså lur ut faktiskt. Mm. Han var inte så nedslagen över det här med... Peter förmodligen, nej. I tidningarna. Mm. Så ja, man kan ju hoppas att han vet något som inte vi vet. Han vet något. Han vet något. Ja, ja, det är slutsatsen. Jag ska fråga ut den. Mm, i en mer stilsam miljö. Ja. Sen kan man ju notera att Holberg är med och spelar och deltar i nästan alla kampmoment på isen, men han körde lite själv nu på slutet där i mittzon, tror jag. Ja. Det var väl... Han är rädd om huvudet. Han är rädd om huvudet, ja. Mm. Så det är ju inte så bra. Mm. Ja, Horro var väl lite missnöjd där ett tag med passningsspelet. Han kände ganska mycket på pickalöjden. Alltså. Mm, det var lite dåliga pass där i PP och det var dåliga mottagningar och... Mm. Så, han är ganska less. Mm, det ser lite ansträngt ut. Men vi kommer igen och vi vinner imorgon, eller hur? Thomas Sten är glad. Värmlänningen är glad. Mm.